Vilken talangsäsong vi har framför oss. Fullspäckad av godbitar och härligheter. Vi kommer såklart att bjuda på sång. Lyssna upp! Då säger jag ja. Nej, förlåt mig. Och vi bjuder såklart upp till dans. Det kommer bli hundar, kycklingar och ännu mer fåglar. Och faktiskt en smula politik. Vi startar upp hjärnverksamheten. Jag tänkte försöka memorera era namn på alla här inne. Det blir både högt och lågt. Och det kommer också bli en smula naken. Och faktiskt rent av barnförbjudet. Oh my god! Nej! Nej! Så låt magin flöda i vår. När talangtåget lyser upp i mörkret. Här är sjukt! Det här är galet! Spänn fast säkerhetsbältena och boka in fredagarna framöver med Talang i TV4 och TV4 Play.